Hello everybody. Jag står inne på min toalett nu. Klockan är 05:05 typ. Och det är den 11 januari. Och idag ska jag till Stockholm. Nu vaknade min hund. Jag ska till Stockholm idag för att jag ska på DC Expo. Och för er som inte vet vad det är, vilket jag förstår, så är det en skönhetsmässa för bara inbjudna influencers och journalister i skönhetsbranschen. Så det ska jag på. Det började redan igår, men själva mässan är idag. Och jag kunde inte åka för att jag hade ingen hundvakt till Harley igår. Pappa ska ta honom idag. Så, nu kör vi. Jag ska åka om några minuter som sagt. Eller jag vet inte om jag sa det, men jag ska det i alla fall. Nu håller jag bara på att smörja in mig lite. Jag ska sminka mig på tåget sen. För tåget är ju 3 och något timmar. Tre och någonting. Det är ett snabbtåg, så det går inte, det tar inte så lång tid. Jag är taggad. Jag är orimligt taggad. Jag ska fixa håret lite fort, smörja i mitt ansikte. Äta tänkte jag göra. Jag köper någonting på centralen. Sen ska jag kissa Harley lite bara utanför, för att pappa kommer sen bara om en liten stund och hämtar honom. Och så ska de vara hela dagen. Så det blir jättebra. Men nu fortsätter jag med min dag. God morgon, mamma Selsing. God morgon. Då undrar du varför vi är uppe klockan 5. Men du vet, det är för att mamma ska åka iväg till Stockholm. Huvudstaden, du vet. Där har du aldrig varit. Nej, där har du aldrig varit. Jag vet inte hur mycket ni ser nu, för jag vet faktiskt inte hur bra den här kameran är i när det är mörkt. Men jag är ute och kissar Harley nu. Och vi ska verkligen bara gå runt hörnet. Det är många som brukar fråga om det här på Instagram. Det här är ett... Vi kan få se själva ett upplysbart koppel. Alltså som är en lampa i, och så är det reflex alltid då. Och det är köpt på Kjell & Company, för er som inte har hört det på Instagram story. Det brukar vara många som frågar. Jättesmidigt, för man ser oss jättebra. Men nu är jag i alla fall bara ute då och går en sväng väldigt, väldigt, väldigt kort. Och är så omåttligt taggad. Jag har smörjt in ansiktet nu, jag borstar tänderna och såna här grejer. Nu ska jag då bara fixa min frisyr lite. Så att jag slipper ta med hårgrejer på tåget. Sen så ska vi gå, klockan är typ 20 över nu. Ja, jag vet inte, det blir säkert jättebra allting. Jag är fortfarande lite stressad liksom. Jag är ganska stressad som person, så att det blir alltid. Men jag vet att det här kommer bli så jävla roligt. Nu är jag vid Gallerian och snart är vi vid spårvagnen. Det här är så här typiskt mig. Klockan är typ 20:30 och spårvagnen går vid 20:45. Så det här är så jävla typiskt mig, alltid var ute i extremt god tid. Men jag är så rädd att missa tåget till Stockholm, då är hela dagen förstörd. Så, här är jag. Nu sitter jag vid spårvagnen och väntar, den har kommit på andra sidan nu, så den ska bara köra runt. Mölndal station är ju sista stoppet liksom, så det är väldigt smidigt för spårvagnen för mig att pendla, för er som inte vet det. Jag bor i Mölndal och det är 20 minuter ifrån stadskärnan ungefär. Så nu sitter jag och väntar då på att få gå på spårvagnen. I'm much excited. Jag tänkte berätta för er lite vad DC Expo är, för er som inte vet. DC Beauty Magazine är en av Sveriges största printtidningar, tror jag. De är väldigt stora i alla fall, och de är helt skönhetsrelaterade. Och Kiki Norman, som är, heter det webbredaktör? Nej, inte webbredaktör, för inte, hon är redaktör helt enkelt. Hon bjuder in alla influencers och journalister då, som hon tycker gör skillnad och som gör någonting. Så jag känner mig väldigt hedrad, det här är mitt andra år. Det finns vloggar från förra året och de lägger jag här nere, jag ska försöka komma ihåg det. Så är jag taggad. Så det man gör egentligen är att gå i massa stånd, prata med massa märken. Ja, men det är vi, ni kommer få se. Det är bara så jävla roligt i alla fall. Jag ska träffa Blubbis. Hennes Instagram följer jag in här någonstans. Hon möter mig vid stationen, hon är från Trollhättan. Så hon är på väg från Trollhättan nu. Och sen åker vi tåget tillsammans då. Det är hennes första år, så att hon får komma med mig. De flesta av mina nära och kära, mina bekanta, som ni såg i förra årets vlogg bland annat, de är redan i Stockholm, de kunde åka redan igår. Så att det ska bli så kul att träffa alla och gosta med alla och sådär. Nu kommer spårvagnen lite längre bort, så jag kan ändå gå på i värmen. Jag skakar lite, sorry om det är lite skakigt i kameran. Det är väldigt kallt ute, inte svinkallt men ganska kallt. Och jag är... Alltså jag är så taggad, jag är så taggad. Förra året var jag så nervös. Jag trodde jag skulle gråta av nervositet förra året. Men nu vet jag ju det, att DC Beauty-gänget, det är det finaste gänget. Fy fan vad mycket fina människor. Så det kommer bli skitbra det här. Det är inte en käft i Mölndal. Inte en käft. Jag ser en bil långt, långt borta i
i horisonten. Men jag är taggad. Så nästa gång vi syns är antagligen, jag ska köpa frukost på stationen. Så ni får väl hänga med, men ja, jag är bara så jävla taggad alltså. Jag vet inte om ni hör någonting nu, men nu är jag visst vid tåget. Här är tåget. Nej men, där kom Love! Hello! Hello! Hej Blueys! Vad föredrar du att de kallar dig? Är det Blubb? Ja. Ja. Är det så du kommer presentera dig hela dagen idag? Ja, det är ju det jag heter. Ja, men jag menar det. Men du har inget smeknamn eller så? Ja, det är ju Blubbis. Ja, det är Blubb. Ja, men det kommer ju jag säga. Det är ju mitt det är ju ditt liv. Vanliga, ja. Liksom. Jag har köpt en risfrutti och en drickyoghurt. Här är sminket. Är du taggad på dagen? Ja. Ja. Hur lång tid skulle det ta att åka? 3 timmar va? 3 timmar. Ganska precis tror jag. Ja, jag tror det var exakt 3 timmar. Det kommer bli så bra. Vi står fortfarande kvar på Göteborgs central, men det kommer bli bra. Vi har åkt typ en timme nu, vi åkte förbi Skövde för en stund sen. Jag har sminkat ögonen lite nu, jag har använt Norvina-paletten och lite pixiglitter. Jag har varit köpt lite kaffe nu, lite macka, blubbisar och checkar läget med. Jag köpte också en sån här med lite hackad frukt så det blir fräscht. Så nu ska jag sminka klart mig, det är typ... inte riktigt 2 timmar kvar. Så jag tror att det blir bra. Det är lite svårt, det är ganska mycket folk och så på tåget. Så jag vill inte filma för mycket. Men jag tänkte att jag skulle uppdatera lite hur det går. Klockan är, vad sa jag ens? Fest. Det är 07.39. Och vi är ju framme typ strax innan 9:30 tror jag. Så det blir nog kanonbra. Blubb, vad är vi nu? Snart Stockholm. Om några minuter så landar vi i Stockholm. Nu ser ni kanske mitt smink lite bättre. Jag har sminkat mig, det är inte mitt bästa jobb. Men det är på. Blubbis har sin bas på sig. Hon är taggad. Stockholm om några minuter. Daisy Expo, löjligt taggade. Så jag hoppas ni är taggade nu på att följa med. För nu kör vi. Nu står vi ute och väntar på våran Uber. Nu är vi framme alltså. Det gick ändå bra. Det var ju lätt då. Alltså, det var ju inga konstigheter med tåget överhuvudtaget. Så nu väntar vi på en Uber som vi har beställt. Den är här om... anländer snart, står det bara. Så vi ska se vad det blir. Det blir nog fint. Nu är vi framme, här ligger Strandvägen. Så taggade. Så här ska vi gå in. Här är de och väntar på oss. Här går vi in. Ska jag gå in först? Nu ska vi se. Hallå! Här var det lugnt. Här har vi Kiki, the queen of Daisy. Hello! Vi står, vi har precis ramlat in hos Pixie nu. Hallå Pixie! Hej! Jag ska göra min egen mist. Ska du göra din egen mist? Ja, men jag tydligen ska... Nej! Jo! Åh gud, det måste vi göra, Blubbis. Det blir jättekul. Vi 3-4 stycken. Den är ju lite liksom tyngd, så vi tar lite mindre utav den. Mm, absolut. Och så lite mer av bergamott. Ja. Det låter kanonbra. Så nu bakar hon min egen mist här. Fantastiskt, så rolig idé. Eller hur? Så himla skoj. Det är liksom så underbart. Fantastiskt. Det här är jättekul, jag håller med. Men som sagt, det är Pixies förpackningar och det här, det är ju det som suger in mig varje gång. Kolla, så tjusigt. Vill du mista mig då? Så ska vi se. Ja, för det första älskar jag mistar. Det är livet. Och sen luktar det fantastiskt. Superhärligt, verkligen. Supergött. Kör du på? Ja, jag förstår. Ja. Det är så roligt tycker jag när märkena gör någonting utav båset, att vi får testa, vi får göra själva. Depend brukar vara äga på det och det är så kul tycker jag. Pixie, det är första gången jag träffar tjejerna ifrån Pixie och det är verkligen superkul att man gör någonting väldigt aktivt med sina. Det tror jag lämnar en väldigt fin eftersmak.
Så det tycker jag är superroligt. Här blandar vi för fullt och blubb, hon doftar och de sniffar. Vi får se vad det blir av henne. Här är alltså parfymavdelningen på NCP. Och det här är ett svenskt märke som Naomi Rapace bland annat har tagit fram. Och de luktar helt fantastiskt. Och jag valde med mig två dofter. Och det är bland annat iris och vanilla. Och lavender och juniper. Så taggad på att få se och känna hur de känns på mig. Dofter är ju så himla liksom olikt. Men det känns bra. Super, super fint. Tusen tack för en fin genomgång. Nu ska vi gå över och slåss lite med de andra damerna här. Och de pratar hudvård också från NCP. Men vi får väl stå lite stilla i bakgrunden och se vad som erbjuds här. Här har vi The Pens jätterum i vanlig ordning. Står jag i vägen? Ja, nu kommer du där, ja. Hej boobies! Och där borta är Marzi. Ja, han kommer. Och som vanligt har The Pens så fint. Så roligt. Hur känns det, boobies? Känns det bra? Så bra! Här har vi Marcy, han hjälper oss för fullt här nu. Det är mina fransar! Marcels egna fransar, de har jag ju pratat om på kanalen så ni har ju sett dem i det här laget. Det är så kul. Alltså, de är slutsålda överallt. Häromdagen skulle jag lägga en reklamlänk, det fanns ingen. Nej! Det är så roligt. Ja, men det är helt sjukt. Kicks har typ några kvar, de lade en liten restock. Så himla roligt. Men visst, klart ni ska få mer grejer. Följ med, vi har så mycket nyheter. Men jag vill veta all about the news. Här, The Pen säljs ju på väldigt mycket olika ställen. Här är deras nya serie som finns på Amerika Maxi, Citygross, Lindex. Och det här är för att nåla målgrupper. Så det finns på Kicks och Lens och så finns vi även på ICA och det. Var ska vi börja någonstans? Fransarna. De är ganska lika de vi redan har i vårt sortiment. Bara att de är typ en tia billigare. För den som kanske inte har råd, du kanske inte vill lägga lika mycket pengar på det. Så att det här är Everyday Eye. Fokus på öga och fransar. Säljs på ICA. Nu står vi vid Indie Beauties och kolla här. De kommer släppa en exfoliating facial mask och spot treatment. Så roligt. Jag har ju recensioner på tidigare produkter, vet ni, från Indie Beauty här på kanalen. Jag länkar dem ner i beskrivningen givetvis. Men asså, kolla på denna. Så här är vi nu och kika lite i Indie Beauty. Älskar. En lipsgrupp som är inspirerad av Dragon Fruit. Har lite skottsdott. Väldigt återutvecklande. Älskar formatet. Hatar att gräva i burkar. Ja, det är så. Jag som har naglar och det, du vet. Det är perfekt. Och sen så har vi då Powerful Plumpbar som är smadanta balm. Nu har vi hittat till Ardell. Här borta står Kiki och fotar i vanlig anda. Hej Kiki, går det bra för dig? Kom. Det här kanske är den snyggaste det brunta solvanten som någonsin har gjort. Jag är beredd att räkna på det. Va? Ja. Alltså, nu är det motljus. Men... ja, men det går nog bra. Okej, så här till mig. Så, titta. Ja, men jätte... Vad mjuk den är. Jag vet. Den är så fin. Men gud, superfint. Nu står jag hos Skinology och hon håller på att mixa mig mitt eget serum här som hon står och blandar. Var det Maria? Ja. Ja, så Maria står och blandar och kikar. Så här är liksom en station där vi har fått fylla i lite för att skräddarsy våra egna serum helt enkelt. Och sen står damerna här och plockar och skakar och har det fint. Så här kommer mitt alldeles egna. I'm so excited! Ni vet ju vid det här laget, om ni följer mig, att First Quenchen är ju en superfavorit hos mig. Och det är ju knappast någonting nytt. Åh, vad roligt! Namn på. Oj, förlåt. Och din alldeles egna inklista för en kombination. Åh, tusen tack! En goodiebag och kloss som jag kostar. Ja, jättekul. Får jag se den och filma den? Åh, tack! Margareta serum, wow! This is my own. Beautiful! Nu står vi här uppe. Hej Emma, vill du hälsa till vloggen? Ja, jag ska precis åka hem. Varför ska du åka hem och lämna oss? Ska du inte vara för att dricka vin? Ja.
Nej, vilken svikare. Det tror jag är. Men då var det kul att ses. Ja, vi ses snart då. Galan, tror jag. Ja. Vi har Lisette här också. Hej Lisette. Du måste säga hallå Ålar. Varje gång jag råkar säga så, alla mina följare bara, du är här med på Lisette. Jag bara, förlåt. Jag tittar ju på Lisette så det apar ju efter liksom. Så nu står vi och ska packa ihop lite grejer. Snart ska vi dricka lite vin och ta det lite lugnt innan vi åker hem till Göteborg igen. Men ja, det har varit fullt ös kan man säga. Jag står här ute nu med Lojsan. Vi pratar lite om vad som har varit bäst hittills idag. Vad känner ni då? Vill ni berätta för vloggkameran? Vad har varit bäst hittills? Vilket booth? Säger man booth? Stånd? Vi har tagit mycket hudvård. Mycket hudvård? Ja. Var det någonting annat som du tagit på extra mycket? Något specifikt? Det känns mer som att jag har tagit på Acacias serum. Acacias nya serum, ja. Löjligt, löjligt taggad. Och ja. Som sagt, ja, ja. Parfymen. Vi fick ju två ju där. Ja, det är jag taggad på. Mm. Mm. Så är det. Här är båset med House of Lashes bland annat. Vi har också Luxi där Linnea står och blir vacker. Hur känns penslarna, min vän? Det är helt underbart. 205. Ja. Jag sa det att Luxis penslar är några av mina absoluta favoriter. Är det sant? Ja, det är säkert. Testat dem. De har en guldig kollektion som har varit limited edition nu med små ögonpenslar. Det är mina nuvarande favoriter. Jag älskar Luxis penslar. Har du namn på dem som du gillar bäst? Men du, jag kan skriva. Ja, det kan jag kan skriva när jag kommer hem. Ja. För att jag har några riktiga favoriter. Strålande. Så är det. Här är mina vänner! Jag var tvungen att starta vloggen för att kunna hälsa. Hur går det för er? Går det bra? Vill du ramla i den här vloggen med? Nej. Är det inte säkert? Nej, inte. Hur många gånger hände det förra året? Hmm. Går det bra för er? Ja. Ja. Hittar ni något roligt? Ja, massor. Åh, oh, roligt på besär. Du då? Jo då. Det var inte mycket där idag. Det är tomt nu, jag har ätit upp allt. Nej, nu orkar jag inte bära mer. Mm, så är det. Men det har jag haft två kexchoklader här tid. Men det är slut nu. Jo, det gör vi nästa år. Ja, visst. Nu är vi nere i lobbyn. Nu är det dags för lite after work. Här kommer alla mina tjejer på släptåg. Här sitter det några. Hallå. Så nu ska vi dricka lite vin. Bra. Det finns platser längs hela. Vi tog ett bra. Men ställ bara väskorna framför då så får vi. Det är min plats. Så så är det. Så nu sitter vi här nere i. Så där har vi. Det vackra. Ja, förlåt. Flytta på min skit bara. Det går bra. Nu ska vi sätta oss. Det blir bra hörni. Nu sitter damerna och diskuterar deras bloggportaler. De är inte helt nöjda kan man säga. Och därför tycker jag att ni ska sluta blogga nu. Och göra något vettigare med det. Säger jag på ett influencer-event. Nej, jag var skojar. Mer med YouTube. Bra. Då har ni hört Louise lova det. Jag har det på film liksom. Det är bra. Men alltså, tillbringar ni inte lika mycket tid tänker jag som en YouTuber med bloggen. Det måste ju ta en jävla tid tänker jag. Jag tänker bara fota och sen kanske fixa till bilder och lägga upp och skriva och så. Men det är bara man vänjer sig. Ja, det är rätt snygg förstås. Kvalitetscontent på Jospin även i år. Det hör man ju. Ja, man är ju stjärna serien. Men Johan Falk, det är filmer va? Inte serie? Eller är det typ som alla andra? Alltså att de typ hänger ihop fast ändå inte? Ja. Fattar. Aldrig sett. De sista stora är de bästa. Somnar du blubb? Oh. Somnar ni? Du ser också lite trött ut. Hur går det med armen förresten? Har du ont? Får jag peta? Ja, men det är ett. Då kollar man honom. Det är del av min. Jag måste fylla ut den här vloggen nu, för nu får ni vara jätteroliga. Så 5 minuter på oss liksom. Det här har varit den sämsta vloggen jag spelat in tror jag. Jag har inte hunnit idag. Det var för att förra året så vloggade jag du vet, dagen innan och sånt. Men du vet man hann komma in lite. Nu bara. Så är det. Nu sitter vi i Ubern. Nu har vi lämnat de andra på Strandvägen. Nu ska vi åka och hämta mat och åka hem. Så Fanny och jag och Blub ska åka hem. Hur känns det tjejer? Nej, det känns bra. Är du inte hungrig? Jo, det är jag. Jo, men då ska du väl hämta lite mat du också. Jag vi hinner ju gå till två olika ställen om du vill ha någonting annat. Vi får se. Vi får se vad som erbjuds. Skönt ändå.
livet. Nu är vi i centralen, eller på centralstationen. Tjejerna står här för fullt. Vi ska fixa lite mat nu, tänkte vi, av något sort. Det blir nog riktigt bra, gott. Jag får visa er sen vad vi har handlat. Men för fan vad trött jag är nu. Jag ska titta på Lost hela vägen hem. Verkligen. Hon sa det, ta den största. Jag bara, ska vi, mina damer, är man inte McDonalds hitåt? Är, har du bestämt dig för Donken? Det finns ju massa mat här. Nu är vi på tåget. Hur känns det, Brubb? Jag åt lite på vägen. Jag kunde tyvärr inte vlogga. Jag köpte typ en, vad är det, koreansk sallad typ. Alltså det var något, ja. Den var jättegod i alla fall, med kyckling och chili och så. Så den var gott. Nu sitter vi på tåget. Det är ganska väldigt mycket mer folk än när vi åkte dit. Och nu sitter vi också vid en mindre så här, inte en fyra plats. Så nu ska vi... Nu ska vi helt enkelt åka hemåt. Jag vet att det har blivit ganska lite vloggat. Blubb tror inte det, men jag tror ändå det. Så nu ska vi sätta oss och bara ta det lugnt. Jag har min platta och jag ska sätta mig och titta på Lost. Vad ska du titta på? Eller ska du lyssna på? Jag ska nog instagramma lite. Instagramma lite. Jag ska svara på vårt frågeformulär om hur Daisy Expo har varit. Ja, det också. Så kul. Så det blir nog inte så jättemycket vloggat innan jag kommer hem. Men jag ska recappa dagen lite åt er. Hoppas att ni tycker det är kul. Men nu ska vi åka tåg i 3 timmar hem. Nu är vi på Göteborg centralstation. Hur känner du, Blubb? Är du trött? Jag med. Nu är jag i alla fall framme här. Jag ska gå och lämna Blubb i tåget. Sen ska jag ta mitt eget lilla tåg. Här tror jag att jag ska åka någonstans. Men det var lite längre bort faktiskt. Oh, så nu ska vi bara... lämna lilla vännen. Vill du säga adjö till min lilla kamera? Ni får gå in och följa Blob på Blob. Nu är hon Blob. Ni får gå in och följa Blob på Instagram givetvis. Och sen länkar jag hennes blogg och det här nere. Yay! Nu har jag lämnat lilla Blob. Och jag är så jävla trött. Ni hör min röst. Jag tror jag börjar bli sjuk också. Men... Nu sitter jag med väskan på Öresundståget. Jag kan åka tåget nu då direkt till Mölndal. Det tar bara 10 minuter. Den går snart om några minuter, 5 minuter typ. Och sen så tar det bara 10 minuter och sen så får jag gå hem. Och då ska jag äntligen få träffa min hund. Och om ni undrar vad hunden har varit idag, så har han varit med min pappa. Och pappa har varit och lämnat honom precis hemma i lägenheten. Så Harley är där hemma och väntar på mig nu när jag kommer hem. Så var inte orolig, han har inte varit själv hela dagen givetvis. Utan min pappa har tagit hand om honom. Så nu är jag så taggad. Sen ska jag hem och öppna lilla resväskan. Hallå, mammas hund. Hallå, mammas älskling. Så glad, hallå. Hej mamma älskling. Kom då. Han älskar mig. Hej mamma älskling. Och jag saknar dig så. Har du saknat mig? Har morfar varit snäll eller? Har morfar varit snäll eller? Mm. Ja. Going. Jag vill också verkligen passa på att tacka Daisy Beauty, alla företagen och speciellt Kiki. Tack så fantastiskt mycket för en fantastiskt rolig expo. Det är alltid lika roligt att träffa alla. Tack för alla som bara var härliga idag. Alla företag. Kul att träffa så många utav mina influencerkompisar. Och ja, vilken dag hörni. Vilken dag.